Joy vaknade som vanligt i sitt humlebo högt upp i den gamla eken i familjen Blomnings trädgård. Han kikade sömnigt genom ögonstrimmorna och skakade liv i de sex humlebenen. Han surrade igång vingarna och snart fräste de som små ilskna flygplanspropellrar. Jag undrar vilka äventyr jag ska få vara med om idag, tänkte han. Det var i alla fall dags att sätta igång med dagens arbete. På våren var det mycket som skulle hinnas med och nu hade turen kommit till äppelträdens blommor. Joy skulle skynda sig att flyga från blomma till blomma med pollen. Pollen, det var en sorts frömjöl som träden behövde för att det skulle bli nya äpplen på träden till hösten. Han tog ett glatt skutt upp i luften och susade iväg till närmaste äppelträd. Vårsolen strålade och värmde den fuktiga gräsmattan. Där skuttade en koltrast som letade efter maskar och andra småkryp. Sädesärlor fångade flugor i luften och en igelkott tittade nyfiket fram ur sin lövhög. Plötsligt försvann solen bakom ett moln och det började regna. Vinden blåste så träden lutade, fåglarna tog skydd under takåsarna och igelkotten kröp kvickt tillbaka i sin lövhög. Stora vattendroppar landade på Joy och hans humlekropp blev så tung att han nästan störtade mot marken. Hjälp! Hjälp! Ropade Joy och flaxade förtvivlat med de regntunga vingarna. Koltrasten som såg vad som höll på att hända svingade sig pilsnabbt upp till sin humlekompis som i sista ögonblicket kunde klamra sig fast på koltrastens rygg. Tack snälla koltrast, sa Joy och ruskade vattnet ur sin dyblöta päls. Ja, tack själv för att ordna så att vi får så fina äpplen till hösten. Jag älskar äpplen, sa koltrasten. Vad bra, men nu måste jag flyga vidare, fortsatte Joy och susade förbi det stora röda huset mitt i trädgården. Där stod ett fönster öppet. Åh, är det där inne? Det har visst varit kalas, tänkte Joy. Han flög in mellan gardinerna och landade på köksbordet där det stod ett fat med kaksmulor och ett glas med lite saft kvar på botten. Det här ser mumsigt ut, tänkte Joy och landade på fatet. Ingen blir väl ledsen om jag tar en kaksmula. Det kommer ju knappt att märkas. Joy åt så mycket han orkade. Vad gott. Och nu blev jag lite törstig också. Han klättrade ner i glaset, drack lite saft och satte fart på vingarna igen. Det hade slutat regna och solen värmde Joys fuktiga päls. Nu hade han bråttom till äppelträden. Men han la inte märke till den kletiga remsan som hängde från kökstaket. En vindpust drog förbi och plötsligt blåste flugfångaren till och klistrade sig fast mot Joys vingar. Hjälp! Hjälp! Kan någon hjälpa mig? Joy försökte komma loss, men ju mer han flaxade desto hårdare satt vingarna fast och snart kunde han inte röra sig alls. Jag kommer att dö här, tänkte Joy. Men just då landade en sädesärla på fönsterbläcket. Den hade fått syn på den förtvivlade humlan och plirade med sina svarta ögon mot Joy. Jaha, jag ser att du har hamnat i tråkigheten, kvittrade sädesärlan. Ja, verkligen, snyftade Joy. Jag ska hjälpa dig, sa sädesärlan och började peta på vingarna med sitt näbb. Den pickade och petade och drog och till sist lossnade den ena vingen, men den andra satt fortfarande fast. Men
Tänk om du inte får loss den. Jag kan inte flyga med bara en vinge, grät Joy. Sädesärlan tog i så mycket den orkade. Och till sist lossnade den andra vingen också från den kletiga remsan. Och så flög de tillsammans ut ur köket. Hur ska jag kunna tacka dig? Undrade Joy. Du ordnar ju så vi får äpplen till hösten. Det duger bra. Men du måste akta dig för faror här i trädgården. Kråkor till exempel. De gillar att mumsa på humlor. Så sädesärlan och flög sin väg. Jag lovar, ropade Joy och satte av mot närmaste träd. Rosa och vita äppelblommor väntade på pollen. Joy började känna sig lite sömnig och tröttsamt äventyr att först äta kaksmulor och sen fastna i en flugfångare. Han bestämde sig för att flyga hem igen till sitt humlebo och fortsätta att pollinera nästa dag. Jag hoppas att jag hinner hem innan jag somnar, gäspade Joy. Men utan att han märkte det så slumrade han till högt där uppe i luften. Han vaknade plötsligt och såg en flaxande skugga långt nere på gräsmattan. Han tittade upp. En stor fågel seglade ovanför honom. Det är en kråka! Han tänkte på vad sädesärlan hade sagt och flög hemåt det snabbaste han kunde. Nu tar jag dig! Jag är väldigt hungrig och har inte fått någon middag än, kraxade kråkan. Joy försökte flyga ännu snabbare. Nu hade han inte långt kvar till sitt humlebo. Du tror att du kommer undan, va? Kraxade kråkan då en annan mycket större fågel kom susande med väldiga vingslag. Det var en snäll gammal uggla som Joy hade träffat en gång. Oho, din dumma kråka! Honom låter du bli! Hoade ugglan och jagade iväg den utsvultna kråkan. Åh, vad du är snäll. Jag hoppas att det är sista gången någon behöver rädda mig idag. Jag tittade tacksamt på ugglan som vickade förnuftigt på huvudet. Flyg hem och lägg dig så du orkar arbeta imorgon också. Och snart var Joy hemma i sitt humlebo. Han sträckte på vingarna och borstade av sig lite pollen. Sedan la han huvudet på kudden, blundade och somnade. Han sov så skönt och drömde om vilka äventyr han skulle få vara med om nästa dag.